Hej guys och jättevarmt välkomna till mitt kök. Idag ska vi laga mat tillsammans igen. Nu när jag är superinsnöd på att laga så mycket mat som möjligt här hemma istället för hämtmat. Vill ni så kan ni verkligen få en hel del matvideos nu. Jag tar framöver här. Nej, men jag har verkligen kommit in i det. Jag tror jag kan räkna på alltså max 3 fingrar hur många gånger jag har ätit mat som inte har varit hemlagad. Sen årsskiftet, jag har verkligen gått all in. Och jag vill bara slänga ut en liten triggervarning. Vi kommer prata viktnedgång i den här videon. Vi kommer prata liksom min relation till mat. Vet du mer att du kan triggas av det? Alltså lämna den här videon omedelbart. Nej, men det är ju faktiskt så att jag kan börja med att säga att jag har inte besökt gymmet en enda gång under hela januari. Och under de 3 veckor som har hunnit gå i januari så har jag enbart med hjälp av att byta ut hämtmat till hemlagat gått ner 6 kilo. Så att jag är riktigt, riktigt stolt. Som jag nämnt förut, jag kommer nämna det många gånger igen. Vikten i sig är liksom inte viktig. Använder jag vågen för att se liksom åt vilket håll det går? Absolut, det gör jag. Men alla är olika. Känner du att så här, nej men rent psykiskt, du klarar inte av att ha en våg. Vem är jag att säga någonting? Alltså alla är olika. Alla har olika förutsättningar. Och det är okej. Men jag är i alla fall superglad, superstolt över att ha droppat 6 kilo enbart genom att förändra min kost. Det känns jättebra. Idag känner jag att det blir lite asiatiskt här i köket. Vi tar det lite närmare så ska vi titta på vad det är vi ska laga. Jag tänkte ge mig på en wok så vi har 3 bitar laxfiléer, champinjoner, stora räkor, vi har spenat, paprika, purjolök, glasnudlar, morötter, en kryddmix med inspiration från Asien, vi har chili, vi har, vad är det här nu? Bambuskott, vattenkastanjer, fisksås och soja. Som har läckt. Idag kommer jag faktiskt inte följa något recept överhuvudtaget. En sekund. Idag kommer jag faktiskt inte följa något recept utan jag kommer gå på magkänsla, freestyla lite. Men jag känner att såklart börjar vi med att skära allt som behövs. Champignon, purjolök. Men gud, jag måste upp en gång till. Jag har glömt lök och vitlök. Världens snurrigaste människa. Guilty. Men ska vi börja med purjolöken? Alltså jag kommer ändå... Det kommer ligga ett tag i den här wokpannan. Så jag vill inte skära för så här finskuret. För att då kommer det försvinna. Vi skär typ ett snitt. Så att det blir ganska stora bitar. Eller ska man typ göra som ringar? Att man bara gör så här. Ja, nu hör du att det är mat på gång, va? Och då kommer du direkt. Ja, vi kör lite till. Mitt mål, eller så här tanken jag hade idag är att så här... Det som representerar liksom köttdelen, i det här fallet lax och räkor. Grönsakerna får gärna vara i mängd dubbelt så mycket, tänker jag. Sen kommer inte jag på något sätt hålla på mått och bara, men gud, jag behöver mer grönsaker. Men liksom, på ett ungefär. Så att jag kommer liksom inte vara blygmalt. Nu har vi, men det där räcker, det är en del purjolök. Chilin, det jag brukar göra när jag använder chili i matlagning. Det är, alltså jag älskar ju stark mat. Så jag tycker inte att det är gott att så här, tugga på chili. Så att jag brukar även här göra ganska tjocka bitar. För då blir det väldigt lätt sen att hitta chilin i matlagningen och faktiskt kunna plocka ut den. För jag gillar inte när man råkar tugga på den, alltså det är fasiken inte nice. Paprika. Egentligen hade jag velat lägga i paprikan väldigt sent. För att alltid när du lägger i paprikan så här relativt tidigt, då blir det lätt att, alltså den blir väldigt så här soggig och geggig och ja, men så här inte nice bara. Men, jag ska göra
heter det. Det kommer bli en hel del matlådor på det här. Och då känner väl jag att det spelar ingen roll när jag lägger i den. För att det kommer bli soggigt oavsett. Men det är bara tips till er som, precis som mig, så här, egentligen inte älskar mjuk paprika. Lägg i den verkligen, alltså så här, några få minuter typ innan maten är klar. Mest för att så här, värma upp den och typ ge lite smak. Men så får man liksom det här tuggmotståndet ändå. Bara lite tips, va? Vad ska vi på nu? Så. Alltså jag är en sån som faktiskt tycker att du kan typ ha svamp. I vad fan du än ska laga. På riktigt, när kan du inte ha svamp? När passar inte svamp? Svamp är liksom alltid... Det är alltid lämpligt. Jag skär varje champignon i 4 bitar. Det jag gillar med såna här rätter där du liksom har en hel del olika ingredienser, det är att det är så lätt att liksom, hur ska man säga, så skräddarsy, gör det liksom efter din personliga smak. En del liksom rätter, det är så pass få specifika ingredienser så att det blir liksom svårt att typ såhär göra en egen variant på det. Men här kan man ju verkligen såhär, ja men gillar du inte svamp, okej, ta bort det helt, byt ut mot något annat, alltså såhär, det kvittar ju. Den här kan vi snacka lite om. Jag tog den här Tomkasup. Den här är min favorit av alla de här kryddblandningarna som finns vid den här asiatiska hyllan. Den här är så jäkla nice. Det är mycket, vad är det, citron, lime, alltså nej men riktigt, riktigt nice. Inte så här jättestark skulle jag vilja säga. Jag har ju köpt chili också, att jag hade inte haft något problem med om det faktiskt var starkt. Okej, vet ni vad, jag ska röja undan lite här. Jag är alltid så messy i köket. Och sen kör vi all in på, får se nu. Morot, lök. Morot menar jag. Morot, lök och vitlök. Och ni som bara, va? 4 vitlöksklyftor? Really bitch? Ah, really? Alltså jag älskar vitlök. Mer än mycket. Som ni märker, jag gillar ju kryddstark mat. Chili, 4 vitlöksklyftor. Jag gillar verkligen så här, det ska typ brännas. Sen vet jag att det låter ganska så här sadistiskt, men jag älskar ju, ni vet, när det börjar rinna från ögonen. Då är det starkt. Nej men så här, då är det på riktigt. Eller typ när det börjar rinna från näsan, man bara, nu baby, nu snackar vi starkt. Och gud, jag bara fick en så här pust av vitlöksdoft. Många hade säkert sagt vitlöksstank, men för mig är det verkligen doft. Som ni ser, vi missade ingenting. Jag ser att det finns lite kvar här. Vet ni vad, jag kommer låta alla grönsaker, lök och allt vad det heter, ligga här i. Undrar om jag ska... Börjar vi steka det här? För grejen att det här behöver ju faktiskt stekas längre än laxen och räkorna. Jag menar, lax blir så här färdigt tillagat på nolltid. Vi skulle nästan kunna... Vi tillagar laxen på sidan om i en egen stekpanna. Och så börjar vi i den stora wokpannan att woka det här. Och sen liksom när det inte är allt för lång tid kvar, då slänger vi ner räkorna och laxen här i. Nudlar ska vi koka och ha ner. Inte hela den här, hälften tänker jag. Fisksåsen, sojan, vattenkastanjer, bambuskott. Vi skulle kunna ta... Jag ångrar mig. Jag tänkte säga att jag kan lägga ner spenaten här i. Men vi steker det här först och när det är liksom halvt klart, då kan spenaten få göra... Sällskap. Spenat försvinner ju så jäkla mycket så fort du hamnar i stekpannan, så att jag tänker att den här påsen är 65 gram. Alltså vi kommer nog köra hälften i alla fall. Det tror jag. Jag vill bara ta det här med att jag verkligen har droppat 6 kilo på 3 veckor. Alltså förstår ni hur mycket skit det är i hämtmat? Om jag liksom bara puff sådär bort med 6 kilo bara av att börja laga mat hemma. Och jag kan säga att så här,
Jag är inte den som så här, ingen pasta, ingen ris, ingen potatis. Jag liksom räknar inte maniskt kalorier. Så att det liksom inte att jag på någon, jag går inte på någon så här diet. Inte så att jag så här, det får jag inte äta och det ska jag inte äta. Utan jag äter liksom det mesta, men som sagt, hemlagat. Det gör så jäkla, jäkla mycket. Jag har verkligen fått en så här reality check, en insikt. Sen har man ju alltid vetat liksom att så här, ja men... hämtmat är väl kanske inte det bästa, men alltså fan vad mycket skit det måste innehålla hörni. Ja, jag tycker att vi drar till spisen. Glasnudlar ska ligga 3 minuter i varmt vatten, så att det var därför jag drog bort kastrullen från pannan. Men 3 minuter ska de flyga här nu. Och sen får de stå på sidan om tills resten är klart. Dags för oss att hälla över fisken och så här har jag skurit den. Ish kuber. Ursäkta röran guys, men jag känner att vi häller över nudlarna. Och sen får de ligga i kastrullen med kallt vatten så att de liksom inte geggar ihop sig. Sådär. Nu är vi på G. Vet ni vad, jag känner att vi har i vattenkastanjerna och bambuskotten också. Vet ni vad, vi kör spenaten på en gång. Jag vill att smaksättningen från kryddblandningen, jag vill att det verkligen liksom ska in i allting. Så jag tänker att laxen har jag ställt åt sidan för att den är faktiskt klar. Men vi kör i halva påsen med grönsakerna som vokas. Och sen tänker jag att några teskedar av varje fisksås och sojas får liksom gigga ihop sig. Det vi har kvar nu som ska in i wokpannan, det är ju laxen, räkorna och såklart glasnudlarna. Men jag känner att vi vill ha bort så mycket som möjligt av det här blöta från sojan och fisksåsen. Så jag låter wokpannan stå på medelhög värme just nu och så får det liksom stå och puttra till så mycket som möjligt i alla fall har försvunnit. Sen kör vi resten och rör runt det, låter det gegga ihop sig allt gott och sen måste vi smaka av det. Mina damer och herrar, maten är officiellt färdiglagad. Jag känner att jag vill börja med att hugga in på räkorna och fisken. Se om det var något att hänga i granen. Fy fan vad gott. Fan vad bra jag är. Vad jävlar. Det roliga, det hade verkligen kunnat fått vara starkare för min del. Alltså det här är inte ens starkt. Men jättegott, jag tycker verkligen det. Det hade varit stelt om jag bara, fan vad äckligt, laga inte det här hemma. Nej men absolut, gillar ni asiatiskt, gillar ni lax, räkor, kör det här hemma. Det var faktiskt jättegott och man kan ju absolut alltså, så här, anpassa det efter sin egna smak. Alltså, byt ut det till kyckling om du hellre gillar det, du kan ha det med biff om du vill, du kan köra vegetariskt. Du kan köra andra grönsaker.
Du kan skippa fisksåsen, kör bara soja. Det här går att göra liksom på så många sätt. Så att ge en chans. Är det något du inte gillar, experimentera det fram. Och tack snälla för sällskapet i köket idag. Vi syns imorgon med en ny video. Bye!